Kristdemokraterna och Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch har lanserat med pomp och ståt något som kallas för nyfeminism, eller som Kristdemokraterna kallar för nyfeminism. Min fråga till Andreas Carlson blir därför om det faktum att Kristdemokraterna idag kommer rösta nej till att kriminalisera sexköp utomlands, om det är en del i denna nya feminism. Tack för ordet. Tack så mycket. Andreas Carlson, Kristdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Nej, Kristdemokraterna kommer inte stödja den här reservationen med anledning av att vi tycker att det är mycket mer effektivt att se till att bekämpa sexköp, människohandel och den utsatthet som många människor som sitter fast i detta i vårt land synliggör ett gott exempel på hur andra länder kan göra. Och vi vill också exportera svensk sexköpslag till fler länder. Det blir betydligt mer effektivt för att på allvar, på riktigt, komma åt problemet till just det här som Gustav Lantz är inne på när det gäller prostitution, människohandel och sexköp. Vi vill bekämpa det med de medel som ger bäst effekt, och då är vår bedömning att ändra på principen om dubbel straffbarhet inte leder till det, utan snarare kan leda till andra bakslag i lagstiftningen, vilket vi inte vill öppna för. Men vår nya feminism handlar om att ta varje utsatt kvinnas parti och kämpa för det med alla tillbudstående medel. Och därför så har vi många förslag i det här betänkandet som just handlar om att ta krafttag när det kommer till människohandel, sexköp och skärpa straffen också för det. Tack. Tack så mycket. Gustav Lantz, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag noterar att just det här medlet skulle inte användas. Det alla tillbuds tänkbara medel var för att skydda kvinnor. Det tycker jag är beklagligt. Och det är också roligt när ledamot Carlson säger att han vill exportera sunda feministiska värderingar till omvärlden. Bra så. Men Andreas Carlson har ju en partikamrat i Lars Adaktusson som sitter här och trycker på knapparna i riksdagen. Och han satt förra mandatperioden i EU-parlamentet och tryckte 22 gånger mot abort när frågan var uppe. 22 gånger. En gång är ingen gång. Två gånger är en gång brukar man säga. Men 22 gånger är ju en Hesa Fredrik. KD i Uppsala. Det är ingenting annat än Livets Ords politiska gren. Det vet jag. Det vet de som har jobbat för Kristdemokraterna i Uppsala. Det har jag skrivit om på blogg. Livets Ord är mycket tätt förbundna med den kristna högern i USA som var basen för Trumps maktövertagande. Den som leder Kristdemokraternas kvinnoförbund, den som är satt att bevaka kvinnofrågorna, tog steget rakt till posten från en abortkritisk organisation. Jag måste säga att jag föredrar nog en hederlig gammal feminism mot det som Kristdemokraterna nu ägnar sig åt, vad nu detta är. Tack för ordet, fru talman.